Oh, shove it. Yeah, no. Hon där länge på. Eller rättare sagt, det är vi som inte hänger på. Hundarna väntar. Kanske. Kommer du ihåg hur högt det var eller innan det började gå ner igen? Kommer du ihåg hur högt det var innan det började gå ner igen? Hur högt kvar är det där hunden är nu eller? Som det vänder, va? Lite till. Jävlar vad halt det var där. Sjukt nu. Shit. Vänta. Nej, det går inte. Shit. Ja, det var lite till. Ja, jag stannar och filmar nu bara.